السلام عليكم. يا كاميريا مع تسكي بعدها فولدا سما كريتا دافكس. الكومينيا توش بركر وشيلا توش فاستر جريب وورا وورا كوتر وورا فولدا. وورا بونز أنتم مرسوم بوت سكولا إم بوت فراتا دالونش. فاتو ميتو هموت هما. ده هاس كوبر إن ميديو وات ما بيسترال إفتر أنا تمرجي نانا ناتيف. ما سوي كده تأثناتيف من بغرنا وات بوليتيكر هور tappat greppet om strukturen i samhället. De vet inte hur de ska få barnen, hur de ska få oss ungdomar att utvecklas. Hur de säger till oss i skolan, när du kommer till syokonsulenten, de säger till dig att gå bli byggare. De säger till dig att gå bli läkare, eller gå bli advokat, så du kan komma tillbaka till förorten och göra det bättre. Eller gå, du kan bli politiker, så du kan komma till förorten och bygga upp och göra det bättre. De ger dig falska förhoppningar, så att du ska söka dig till kriminalitet. För då på så sätt de kriminaliserar dig, de kan ge en anledning till polisen att utföra sin makt på er och på oss här ute i förorten. De vet mycket väl polisen vilka de kriminella är och vilka som de som inte kriminella är. De vet mycket väl vilka vi är och vilka alla är. Men de agerar på ett passivt sätt för att se oss utplåna varandra. De vill se oss gå ut på varandra och attackera varandra. Men vad vi har glömt är, vi kommer från civilisationen med lång historia. En lång historia av kamp. Vi har till exempel turkar som har kämpat i Turkiet om sin frihet mot Atatürk, mot diktatorn Atatürk. Vi har folk som till exempel inte ens idag i Syrien, i Somalia, i Tunisien, i Libyen, i Egypten. De kämpar för rättvisa. De kämpar inte för att han är muslim eller hon är kristen eller han är jude. Nej, de kämpar för att de vill ha rika rättvisa. Rika, lika rättigheter. Vår kära profet, ni pratar om vår kära profet och säger till muslimerna. Han demonstrerade mot förtryck. Och detta gjorde han genom hela sitt liv med både ord och handling. I 40 år, om ni kan hans historia, i 40 år gick han runt och undrade vad han ska göra åt den här lösningen. Efter 40 år uppenbarade sig för honom att han borde göra en handling. Han borde gå ut och demonstrera och sätta krav på det här samhället. Det var det han gjorde, det var det han började med. Därför krävs det av oss som medborgare i alla situationer, i alla samhällen, att gå ut och agera mot förtryck och mot orättvisa. Vi har ett samhälle som präglas av ekonomisk rasism. De hämtar alla nyanlända flyktingar och lägger dem redan i ett område som är präglat av ekonomisk brist. Varför tar de inte alla dessa nyanlända och lägger dem i Akhir där det finns mycket pengar i kassan? Varför inte lägga dem i Näset eller Örbyte där det finns mycket pengar i kassan så resurserna kan nå fram till dessa barn och till de nyanlända? Varför lägger de här där vi behöver resurser? Vi själva behöver komma fram och utvecklas. Så har vi en annan femma liksom. Det här att man kommer hit till det här landet, vi alla vet att vi har svenskar, vi har plattar, vi har alla möjliga. Även svenskar och plattar och alla individer som lever i samhället har ett speciellt kontrakt gentemot staten. Och det här kontraktet är ditt medborgarskap, ditt uppehälle. Att så länge staten tar sitt ansvar och sin del av kontraktet genom att de försörjer dig, de ser till att du får ditt uppehälle. De ser till att du har rätt till utveckling. Att du har rätt till att gå och plugga och studera vidare. Och med hjälp av ekonomisk bistånd. När de bryter den här barriären, då är kontraktet brutet även för dig. För du kan inte gå och jobba 24 timmar och betala skatt för ingenting. Du jobbar 8 timmar och betalar skatt i 24 timmar. Så du kommer till ingen nytta. Du bara springer runt i din egen svans. Därför är det ditt eget ansvar och din möjlighet och din rättighet att kräva rättvisa. Här i din förort, i din grannskap, bland korruptionen, att du måste utplåna korruptionen. Även i staten, korruptionen började inte här för oss. Vi föddes inte med vapen i handen. Vi föddes inte med knarkfabriker i en ficka. Vi föddes fria. Vi föddes med kärlek till våra mammor, till våra pappor. Vi föddes fria. Däremot så förväntar jag mig att leva fritt. Jag förväntar mig inte att samhället ska förtrycka mig så att jag drar mig till den våldet. Så att de kan senare peka på oss och se, kolla de här idioterna som djur, som zoo. De förtjänar detta. Varför inte låta? För ett par år sedan, om ni minns, så klippte de två polismästare. Västra Götalands polismästare och Stockholms läns polismästare. För att ha smugglat droger, slagtagna droger och sålt dem tillbaka till gatan. Det här är ett systemiskt, systematiskt sätt som de arbetar mot oss. För att få oss in i det här våldet och fortsätta det här fattigdomen över oss. För tro aldrig att du kan utvecklas med att ta fram pengar från korruption. För pengar som kommer från korruption går bara till korruption. Du kan inte gå hämta pengar från korruption och satsa på barn. Du får dem att bli läkare, du får dem att bli advokater. Det funkar tyvärr inte så.
Så därför behöver vi en reform inom systemet. Vi behöver en reform. Vi behöver inte hjälp av polisen för att säkerställa våra gator. Vi behöver hjälp av reform av det politiska systemet. Vi måste ändra på det. Vi är inget parti. Vi vill inte ha någon vänsterparti eller någon högerparti eller någon mittenparti eller hittanparti. Vi vill bara ha lika rättigheter åt alla. Amen.